So, und Jumping Pasta Turbo. Vi spelar lite skitspel i väntan på PlayStation VR 2, då jag inte vill starta något annat. Så måste vi typ vänta en halv minut, tror jag. Så att Trophy-videos blir till. Väntat säkert 10 sekunder innan. Så jag kan starta ganska snart. Stopp. Sådär. Börja till i så, klar. Vi glömde timern. Ups. Vi kan låta den... Vi glömde timern. Men det tog säkert en minut. Stanna timern där. Men det var allt. Det var The Jumping Pasta Turbo. Så mycket mer att säga om det. %. Nästa är